stora priset. För här kan både en person eller ett företag vinna. Så jag lämnar över ordet till er. Ja, och vi ska precis som innan börja med att titta på kriterierna, eller hur? Ja. Impact of the year. Priset går till den eller de som haft betydande effekt och påverkan med sitt arbete. Det kan vara en person eller grupp som under det senaste året haft starkt inflytande inom ett område, i en fråga eller på människor i sin omgivning. Ja, då ska vi se på vilka som är de nominerade i den här fina kategorin. Dessa är Madeleine Johansson på Business Region Göteborg. Där har vi Ludmila Christeseva från Stockholm. För vinnaren av Impact of the Year Award lyder: många har redan upptäckt hennes arbete med interkulturella utbyten mellan framförallt kvinnliga konstnärer. Juryn vill lyfta fram hennes okonventionella sätt att tänka, hennes driv och mod att inspirera olika grupper i samhället. Med hjälp av konst har hon skapat många nya sammanhang och unika upplevelser för människor som aldrig annars vågat hoppas och tro på nya möjligheter. Sedan kriget bröt ut i Ukraina har hon dragit igång en rad initiativ för att verka för integration, frihet och drömmar för barn och kvinnor som flytt till Sverige. Hon har generöst delat med sig av sin kunskap och sitt breda kontaktnätverk som en etablerad konstnär i Sverige. Det här om något, menar juryn, visar på betydande impact på yrkeskategorin, omgivningen och samtiden. Vinnaren av Impact of the Year 2023 går till Ludmila Christeseva!